vem som heter bakom nästa böj. Och vi vet aldrig vad som händer här nästa. Det ligger en massa gula hjälmar, då kommer till ett helt band. Och de åker moppa allihopa. Jag har bjudit in dem att hänga med de närmaste 3 dagarna. Vi ska turnera runt någonstans i länet. Det är bara att hänga med och lyssna. Det händer alltid saker i bakom nästa. Får man höra en gång till bara? Innan vi drar igång nyheter, orkester och allt sånt där. Vi måste ha lite riktig musik idag. Ett varv här va, och ingen såg någonting. Visst är det ganska bra gjort? Yeah. Och liksom 8 man ser liksom inte stora masten och Sveriges Radio och bokstäverna. Vanliga får se. Skruva, skruva, skruva. Stanna.
Bingley.